1193. Kostnaden K-kronor för att hyra en musikanläggning i X timmar görs av formen, som ni ser där, K är lika med 1200 plus 150 per timme. Lös ut X ur formen. Kan vi väl göra det? Så vi kan lösa X ut formen. Ska ta A här. Här K är lika med 1200 plus 150 per timme. Jag vill ha kvar den X där. Så jag tar motsatsen till 1200. Så har jag negativ 1200 på båda led då. Den här blir 0. Här jag K minus 1200 är lika med 150x. Jag vill inte ha 150 där. Och motsatsen till multiplikation är division. Den blir det. Det går att skriva 150 till varenda term. Men det bästa är att ni kan göra det hela vägen. Så det betyder att båda dividerar man med 150. Men man skriver bara en gång. Så har vi x är lika med k minus 1200 dividerat med 150. Och det är den som svaret för A-frågan. B-frågan är hur många timmar kan Martin hyra anläggning för 2775? Ser ni att X är timmar, så det är lika bra att använda den som vi har löst ut. X är lika med K minus 1200 dividerat med 150. Jag ser här. Hyra. K är hyra. Så det måste vara 2775 RK. Problemet bara är att jag måste skriva den på stort K. Så 2775 minus 1200 dividerat med 150. Och då får jag i min miniräknare 2775. Så får jag 1575. 1575 dividerat med 150. Då får jag dividerat med 150. Så får jag 10,5 timmar. Det är inte så mycket. 10,5 timmar. Så Martin kan här hyra 10,5 timmar och då betalar han 2775.